Ja, avslutningsvis då så ska vi gå igenom sången. Yes. På den här låten. Hur många, nu är det ett spår här i den här sessionen. Mm. Så jag, många spår ungefär blev det totalt? Upp mot 30 skulle jag. Ja. Med dubbar och alla stämmer. Ja. Och om man, 25, man inkluderar 30. Allting, ja, exakt. Mm. Mm. Kan jag lyssna på hur det låter? Jajamän. Jag tror att vi börjar här. Ja. Ända sen unga dagar har vi hållit ihop. Vi blev presenterade, du liknar någon från Hollywood. Vacker som en himmel full av stjärnor. Du lyste upp min värld så jag hängde runt din hals som pärlor. Ey, lyssna till dina hjärtslag, alltid en annan tack. Och jag höjer dig till skyn, jag var och varannan natt. Min mamma var alltid lack, du sov hos mig varje kväll. Du gick med mig överallt, jag älskar dig decibel. Och jag känner samma sak. Ja, visst. Yes. Yeah. Hur har ni jobbat här då? Vi har ju, om vi bara uppifrån liksom med lead-stämman, hur många dubbar på det och lite panorering och sådana saker. Hur ni, ni kanske, jobbar ni olika på olika låtar? Lite grann? Ja, precis. Vanligtvis är det, du vet, det beror på liksom, det är från låt till låt. Ibland så kan vi bara hålla bara, alltså, en lead. Vi gillar att oftast ha ganska klina verser, typ såhär. För många dubbar ju rätt mycket, eller rätt saftigt. Så dubbarna kom in i refrängerna? Ja, precis. Eventuellt i pre-coursen. Yeah. Sånt där, men... Ja, just det. Mm. Sammy var ju the genius behind, du vet, hur han skulle lägga sina vocals. Och han är... Det är ju en grej när man jobbar med liksom rapgrupper och rappare. Så här. De är ju väldigt... De kan ju sin sång oftast. Ja. De vet att här ska jag lägga en ad-lib och här ska jag göra det och det och det. Just det. Det är ganska skönt att jobba med sådana artister de, också. Och de har sån fruktansvärt bra studiovana så att det är liksom... Det gick hur snabbt som helst och han visste exakt hur han skulle spela in. Han spelade in sig själv, typ. Ja, dubbarna också, så att han tajtade tajt och bra allting. Ja, det, han skötte... Så många dubbar är det på din sången? Det är tre stycken. Jag tror det är en lead och sen har vi två stycken exakta som ligger under fast panorerade kanske 28. Och så har vi sänkt dem bara för att få en liten annan... Så en lead har i mitten och sen exakt. Så... Vänster, höger, 28%. Ja, 28. Mm. Och så är det stämma på det ytterligare sen också då, eller? Ja, då brukar vi ha ofta, alltså när vi spelar in så brukar vi ha då också samma sak. Alltså en i mitten och sen brukar vi panorera de andra kanske 30 eller 35, 35. Eller så har vi bara två stycken där vi pannar kanske 40-40. Okej, okay. Aldrig fullt vänster-höger. Nej, riktigt. För då blir det, då får du en sån här stereo sound. Alltså, ibland, men inte så ofta. Yeah. Alltså. På gitarrer, ja. Då gör man så. Alltså, du lär dig liksom full panorering. Just men det. Personligen så brukar jag nästan aldrig göra det. Nej. För att det blir liksom, det blir inget, det blir en annan känsla i trycket. Ja, precis. Och jag vill att det ska vara mer personligt. Nej, alltså, ju mer simpelt det är och ju mer clean och all up in face det är, som jag brukar alltid säga, desto mer personligt är det. Speciellt med röster liksom. Just det. Så det är en smaksak egentligen. Ja. Det funkar ju alltså, om man skulle vilja panorera fullt ut. Precis. Det är bara någonting som... Men det är återigen, det beror på om man vill ha en effekt. Exakt. Man kan skapa en effekt av att göra dubbar också. Precis. Men det är så gött när det är klint liksom. Yeah. Ja, absolut, absolut. Har ni använt autotune eller melodyne på något sätt för att få en viss känsla? Autotune har vi använt. Evo. Den heter Evo, va? Ja, precis. Ja, just det. Vi brukar även använda vocaline rätt mycket. Yeah. Ja, just det. Tack till dubbar och så. Mm. Men vi brukar ju liksom bara använda det i syfte bara av att alltså få bara, karaktären. Exakt, du vet, att man tar ju bort oftast. Exakt, man tar bort lite, du vet, vibrationen till och med om man bara har den på cirka, vad brukar vi ha den på? 30. Klockan 12 brukar jag säga. Ja, oftast så lite mellan 30-40 där. Precis. Och inte blir för mycket. Nej. Ja. Och sen har vi delay. Ja, precis. Det här brukar vi använda just i den här, på den här låten så tror jag inte vi använt det här delayet. Vi har använt Logic-grejerna. Just det, för den här, precis. Stereo-delay. Ja. Mm. Men det här är bara ett grymt delay. Mm. Som låter skitbra. Använder ni Echo Boy? Använder ni det här? Alltså är det... Vad är skillnaderna så att säga? Vad fan man menar med det andra? Alltså Echo Boy är väl mest... Alltså jag tycker de har så sjukt bra... De har så bra presets redan. Mm. Men så schyssta egenskaper. Ja. Du kan få alltså, delayet att studsa på ett schysst sätt efter, du vet, lite som så här dynamic. Ja, just det. Det släpper efteråt. Mm.
Men det beror väl också lite på vad vi spelar in. För ibland spelar vi in i Logic och då brukar Stereo Delay funka skitbra. Mm. Så att det, ja. Men främst, Echo Boy är väl främst på instrument skulle jag säga. Ja, okej. Okay. Mm. Det är inga reverb och sånt på sången här, va? Nej. Eller? Nej. Det är helt torrt. Ja. Och det är delay. Kompressor, EQ och sånt. Är det EQ? Kompressor är det... brukar vi också ha... vad heter den? Vi brukar köra CLA-vocals ibland. CLA-vocals. Deras CLA-vocals. Kompressor. Mm. Sen så brukar vi bara... Och CLA-76 använder vi nästan hela tiden. Mm. Just det. Fast det är en blue-inställningen. Ja, okej, okej. Det är skitbra. På sång just. Ja. Yeah, här spelar vi in med en manly mic. Ja. Mm. Vilken manly var det där nu igen? Det var Precision heter det, va? Precision. Jag kommer inte ihåg egentligen, men det är en manly mic som vi dör för. Alltså den är för bra. Mm. Den är för alla bra artister som kommer. Ja, den är för bra. Det är liksom, de blir helt den är de riktigt... går ut från studion när det är för bra. Varför är den där? Är det för att eller är det just den här genren? Crispiness, alltså det där varma, alltså du vet feelingen som du får det, av den micken. Den där närheten, det känns exakt. Som att sångaren är här. Ja. Yeah. Och liksom kissar det nästan. Fantastiskt. Ja. Det är riktigt bra mic faktiskt. Måste jag säga. Och det är inte det är, men det är för sång eller använder det för instrument? Nej, gitarr också. Alltså gitarr också. Okay. Akustisk gitarr och så. Det brukar, alltså den funkar nästan till allting. Häftigt. Och det kanske gör att man inte behöver göra så mycket ekonställningar och grejer efteråt. Nej, verkligen inte. Alltså vi brukar ju bara ta bort lite bas bara på rösterna och sen så kanske höja lite... toppen då. Ja, precis. Då får du fram the crispiness, verkligen. Just. Och där nere är den så crispy, micken också. Ja. Så det är verkligen, då hör man ju artikulationen och allting. Det blir tydligt. Ja, exakt. Strålande. Ja. Yeah. Bra, tack för det. Mm. Nice.